Berätta om segern över Dalen. Ja, en stabil insats, en sämre första period, en jättebra andra period och en okej tredje period. Känns som det var en högintensiv match? Ja, det var det. Vi försökte gå upp och tvinga dem och göra någonting med bollen och det lyckades vi bra med. Det kändes som ni hade den nästan till hela matchen. Ja, vi hade högt bollen över oss, speciellt i andra perioden och då trycker vi ner dem rejält och det märks på tavlan också då. Men vad hände där i slutet? Jag vet inte om vi blir lite nonchalanta eller om de trycker på lite extra, men det är någonting som inte får hända. Så det är bara att försöka hålla bort det kommande matchen. Men segerraden är i takt? Ja, precis. Väl 14 raka nu kanske. Jätteskönt såklart. Det är bara fortsätta rida på den vågen. Som du säger, fortsätta rida på den vågen. Det är bara typ 2 dagar bort till Pixbo. Ja, precis. Åka ner till Göteborg och ta 3 poäng där också. Vad tror du krävs för vinn där? Ja, samma bra insats som vi gjorde idag i andra perioden. Gör vi den hela matchen så ska det bli kul där nere.